här på kakor. Nu är jag här igen. Jag tänkte testa visa er mina parfymer. Det är inte efterfrågat eller något sånt. Och nu ser jag den där, så förlåt för det. Och jag tänkte visa er. Jag tänkte visa er mina parfymer. Det är inte efterfrågat eller något sånt. Så den är inte efterfrågan någonting, jag vill bara visa den. Jag köpte lite parfymer idag, oh my god. Och jag bara önskar, starta för mamma. Och idag fick jag dem. Oh my god, jag fick ju en secret. Oh my god, oh fan. Men jag vet inte om de här är äkta. Jag vet inte. För de är bara köpt på Dollar Store. Men den här vet jag finns, men jag vet inte om den här finns. Det är typ en ny någonting sånt då, eller? Den är typ, den här heter Ends Love. Det är Apple Blooms och Long Flerade Pompil i Long typ någonting sånt. Och den, alltså jag kan inte förklara lukten allvarligt. Då är det sämst på det. Men den luktar gott, så det kan jag säga att den luktar gott. Och det fanns bara en sån här kvar. Och sen har jag använt den ganska mycket. Så I love it, den är min favoritparfym. Och sen har vi den andra. Och den är typ orange nere och sen är rosa här uppe. Alltså jag tycker det är skitcoolt. Love's Rouge heter den. Och det luktar också jättegott. Och de här är samma svart. Jag kanske pratar lite fort, förlåt för det. De har varit bara 198 kronor. Och jag har... Mamma köpte dem hos mig, så... Tack mamma. Och så den här kostar 99 kronor. Så jag tänkte köpa en. Jag tänkte... Mamma, jag köper två. Och hon bara, jag får väl. Jag bara, ja! Jag köpte två. Jag tänkte inte köpa två sådana här. Men det fanns bara en. Och sen har jag... Och sen har jag två stycken. Jag tycker inte om de här. Det kommer samma färg. Men den här tyckte jag om när jag var lite mindre. Och den här tyckte jag aldrig om när jag var liten. Den här luktar... starkt samtidigt väldigt sött. Så... Klir i näsan. Klir i näsan. Och den heter... So sinful. Det här heter So kiss me. Nej, so... ... frågetecken. Kiss me. Ja, det är någon som kör där bakom. Och den här luktar. Starkt bara. Och den här tyckte jag om. Jag tyckte, alltså... Ingen i vår annan klass var allergisk för starka socker, så alla hade med sig parfymer då, verkar det som. Så ingen var allergisk för stark sånt. Det var vår klass och vi får inte använda dem här längre för att vara allergisk. Så hatar de. Och den här hatar jag mest av alla. Alltså, den är fin. Den är så här glas. Det är gett. I och på morsten sån, typ någonting sånt. Och den här hatar jag, men förpackningen är så jävla fin. Det är för min mamma, den här köpte mamma åt mig. Och så är det henne konstigt. Den luktar starkt, alltså. Jättestarkt, så jag hatar den här. Och den här lite typ. Alltså jag har typ köpt, jag tänker visa er andra saker, men det är inte parfymer, men det är bara två andra saker. För jag köpte det till Secret idag. Och sen pratade de andra ganska så länge. Och då köpte jag två läppstift, och vi kan börja med här. Maxi lipstick. Och det här är mig liksom. Jag älskar rött läppstift. Titta. Det är typ orange. För det är för jag typ, jag kan se jättekonstigt ut också. Men det är rött. Ja, ni ser inte.
väldigt lite rött. Alltså jag älskar rött läppstift och så är det typ något nummer, men jag vet inte, det står inte. Men titta, det är rött. Man kanske ser bättre. Nej, men alltså det ser ut som det är orange för det, men det, alltså det är rött. Det är rött. Men det på mig det nu för jag har ett annat. Den här BC står det på. Och så har jag Jesse-stick, typ någonting sånt. Och den här på mig. Det är fint och rött. Jag har alltid velat ha sån här stick. Och mitt hår är jättefult, jag vet det, för jag är typ precis duschat. Det var fin färg det. Jag kan visa på den röda också. Jag kommer faktiskt upp och ser orange ut på den också. På handen också. Måste jag lova att den är röd. Om ni inte tror mig. Jag kommer lägga ut en bild på Instagram. Och jag heter Insta Michelle. Jag lägger ner det i beskrivningen. Så den är orange men alltså den är röd. Så. Det här var min lilla video som var jättesnabb. Så, hej då!